ut? Vill du ha mackan? Ska du ha smör på? Ska du ha lite smör på mackan? Ja. Mm-hmm. Okej. Ska du dricka vattnet? Säger du egentligen? Här kommer da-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 da. Här kommer di-di-di-di-di-di-di. Inte vad det här är för dans. Vad gör du med handen? Den var tom. Ja, du får ta en macka där. Mm. Och in med den. Aj, aj. Du fattar inte äckligt det. Till en ny vlogg. Varför har jag radion på? Ja, varför har jag radion på? Vad säger du? Da. Hej och välkomna till en ny vlogg. Det är så mycket som torsdag. Min lediga dag i veckan. Vad gör du exakt just nu? Skulle du sitta på den? Ja. Så där ja. Det är så vi gör här ja. Den här donnan har börjat gå. Hela tiden. Kan du komma till mamma? Kom hit då. Ja, kom då. Kom snusen. Hallå! Hej! Åh ja. Ja, ska vi gå? Kom hit då. Kom. Kom till mamma. Kom till mamma. Kom till mamma då. Hoppsan så. Upp igen, ja.
upp igen. Och så går vi. Så backar jag, så elak jag är då. Funderar på om jag ska ha ett par byxor på mig. Det är alltid trevligt. Handlar du på Mathem? Min mamma handlar där. Min pappa handlar där. Varför blir jag alltid attackerad av en viss donna som bara kommer och attackerar mig? Va? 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 Vem är det? Nej, inte ta min kamera. Inte ta min kamera. Ut med dig igen. Ja, inte här inne. Klockan är så mycket så boink, 10:30. Och vi ska ha en fixad dag, tänkte jag. Det är fullt ös med den här lilla donnan nu. Hon är överallt och ingenstans. Ja. Ska vi börja med att lägga in maskinsätt? Ja, det hon säger så mycket också. Hon har ingen aning om vad hon pratar om, men hon pratar mycket. Ska du hänga med ner? Nej, hon ska sitta på sin sån där. Där ska du sitta, ja. Oik! At all, do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall, so why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Vi har som plan idag att vi ska bada Miley. Vi ska lägga rent i alla sängar. Hur ska du svara den? Vi ska plocka äpplen. Vi ska städa. Och plocka undan. Och gosa. Gosa, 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 gosa. Ska vi gå upp nu? Ska vi gå upp, frågar jag. Ja. Ut de här två garderoberna till försäljning. Men det är ingen som vill köpa dem. Och jag har verkligen inte mage till att typ slänga dem. Vad tänker du att vi ska göra med ditt rum? Du har liksom lite för mycket saker för det här rummet. Ja. Vad ska vi göra med det? Undrar jag. Ska vi ta ut din säng? Så du får rubba på golvet? Inte det, nej. Jag vet verkligen inte vad vi ska göra. Men nu ska jag i alla fall ta tag i den där högen som ligger ovanpå byrån. Man får ju börja någonstans. Jag skulle lägga rent i din säng. Men det gick så där för jag har en marodör. Kan du ta det lite lugnt va? En gnutta. En millimeter lugnt. Nej, inte det. Du skulle ha den. Oj. Vi välter hela sängen. Miley sover på sån där typ alltid. Men dra inte i min kamera. Såna. För att hon är typ alltid förkyld. Och så fort vi tar väck dem så blir hon förkyld om hon är frisk. Så att nu sa vi att nu får de vara där. Nu ska vi i alla fall lägga rent sängen. Thank you.
kära dotter har tagit sönder min kamera. Jag hoppas inte att kvaliteten påverkas. Men gör den det så gör den det. Men jag borde så gå ner och hänga tvätt medan hon sover. Jag är svinhungrig. Mamma och pappa kom hit med kycklingsallad klockan 12. Klockan är 11:05. Och de kommer säkert komma 11:45. Om jag känner dem rätt. Så jag har ju 20 minuter till att göra något vettigt på. Medan min dotter sover. Nu ska vi hänga tvätt. Vågar man gå ner och hänga tvätt utan att sätta ut någon monitor? Nu hörde jag min mamma. Nej, det får bli tvätt efter. Hej, mamma och pappa var här åt lunch. Och Miley har sovit igenom allting. Från 11:45 till nu klockan 13:30. Nu vaknade någon. Myset som finns när du är nyvaken. Har de låtit högt där borta? Har de låtit högt? Är du nyvaken? Var du mer trött? Så. Jag skulle berätta att när Miley vaknade så ska vi åka och plocka äpplen. Så med andra ord så ska vi nu åka och plocka äpplen på vid vårt nya hus. Om vi går ut och klär på oss överallt. Då kan du få vid ruffgården också en gång. Det skulle ju bada hela magen och ryggen och huvudet och händerna och fossingarna och allting. Det skulle ju bada idag. Va? Till skillnad från alla andra barn typ så avskyr Miley att bada. Men kan du sluta skratta så får du se dig själv. Ska vi plocka äpplen och sen bada? Ja, kasa då. Är det så synd om dig? Jag ser hur dum du ser ut när du gör så. Kolla här då. Jag måste se för långt ut på näsan då. Pip, oj. Ja, pip, oj. Vad är det för min? Knäppjöksminen. Titta, jag så söta vi är då. Växter har varit och tömt tomten på träd. Man ser vårt hus nu. Jag vet faktiskt inte om det blir finare eller värre. Gud vad stor tomten ser helt plötsligt. Var den så här stor innan? Här har det varit stora häckar. Ja. Och det var väldigt mycket växtlighet längs med husväggen.
tankarna. Jag får nog stänga av er en sväng. Det här var jobbigare än jag trodde. Hej. Alltså, det är så här. Alltså, fatta vad det är. Men alltså, de är så fina. Alltså, jag kan inte förklara. Alltså, de är liksom helt... De är liksom butiksfina. Håll det. Jag har så skalat det typ med ledderna. Nu så, ska vi hem. Min lilla snufsa. Är du en liten fjönt när det kommer till att bada? Mamma puss. Lillskruttan är badad. Hej hej. Jag har slängt ihop en liten äppelpaj. Oj, min ugn är nog väldigt varm. Här är den. Fången till mig. Hallå. Det var lite tråkigt att det inte gick åt mer äpplen. För nu vet jag verkligen inte vad jag ska göra med resten. Om det är någon som har tips kan ni lämna en kommentar. Eller skriva till mig. På DM. Nu ska vi lägga rent i sängen. Skönt, skönt. Alltså... Vi har så mycket saker i vårt lilla sovrum. Vi har inte plats någon annanstans. Nytvättat. Är du försiktig? Är du helt crazy? Jag får gå ut till pappa.